Hej och välkomna till en ny kvantastrologisk inspelning, rapport om energierna. Den här gången är det för perioden mellan fullmånen i kräftan och nymånen i Vattumannen, som blir den 1 februari. Det är alltså perioden från den 19 januari 2022 till den 31 januari. Och för den här perioden så ska jag ta en runa. Och det här är alltså lagas vatten, känslor. Att våga lita på sina känslor, att våga visa sina känslor, att följa flödet. Känslorna har ju med vattentecknen att göra också, och med månen. Det är då kräftan, skorpionen och fiskarna. Lagas vatten. Och sen ta ett kvanttarotkort. Det här är då nummer 11. Nummer 11. I den stora arkadan. Och det ska jag ta och titta i den här lilla boken på den. Det här har alltså med rättvisa att göra. Det ger balans och förståelse till förvirring och kaos. Och det ger dig en klar vision av din sanning. Hur kan du se på din situation mer ärligt? Hur kan du se mer ärligt på din situation? Mycket bra. Även lagas vatten. Ja, vi är mitt inne i en stor förändring här. Den här perioden så kommer ju solen att gå in i Vattumannen. Och Venus, det gör solen den 20 januari på morgonen 03:39. Och Venus kommer att gå direkt i slutet av den här perioden 29 januari. Det är de två riktigt stora händelserna. Jag ska då ta månens varv också. Kan väl förvarna att för mig personligen är en oerhört intensiv tid, speciellt känslomässigt, och att jag vet inte riktigt hur den här inspelningen kommer att bli. Men jag vill inte underhålla någonting när det gäller mig själv, utan jag vill vara ärlig och visa mig själv som jag är. Ni får ta det som det är. Det är en stora förändringar, och det gäller oss alla. Även mig. Då ska vi se på, vi kan titta i astrokalendern och se hur månen rör sig under den här perioden. Och då kan man slå upp varje dag, eller man kan också slå upp på månadsöversikten som man kan kopiera. Och en kund har föreslagit, och jag hade redan börjat med det, så det är synkronicitet minst en, att man kan ju köpa ett extra ex nu, det är rea på den förresten. Vi har den väldigt billigt på många olika återförsäljare. Halva priset på Paneter, Tarotshop och då kan och andra. Vattumannen och Bokus är på gång också och så vidare. Kolla, du kan köpa ett extra ex för att anteckna de astrologiska cyklerna. Dessa har så stor betydelse, och speciellt de personliga planeternas retrograda rörelser som Venus nu retrograd och eklipser och fullmåne, nymåne och sånt. Jag har börjat anteckna vad händer i mitt liv som en dagbok. Och sen skriver jag en dagbok för sig just nu. Men skriva ner så att man har då koll på tillbaka. Det har man ju inte nu. Jag återkommer till de här cyklerna gång på gång. För livet är cykler som återupprepas. Och då är det ju rätt så bra att ha koll på hur var det förra gången den här nymånen var till exempel. Då ska vi se vad den här säger om månens rörelse då. Och vi hade ju den här fantastiska dagen den 18.
som jag spelade in förra gången med fullmånen i kräftan, så stark. Tack alla ni som var med och mediterade också. Det var ju nymåne, fullmåne. Och sen så gick månen in lejonet och var där till den 20:e då på eftermiddagen. Det går in i jungfruns tecken, ordning och reda. Möjlighet att analysera också, se dig själv. Månen går in i vågen med relationerna på kvällen den 22 januari. Och går in sen i känslomässiga skorpionen den 25 januari. Och där finns ju nu i slutet på skorpionen finns ju nu södra Norden. Vilket jag återkommer till. Och sen har vi att månen, ska se här. Månen är i skorpionen till den 8, nej, klockan 8, den 27 januari, då går den in i skytten och då passerar södra Norden precis då. Det sker en annan händelse också den 26 här som jag hade missat det. Det är ju att Merkurius är ju retrograd från Vattumannen, går in i stenbocken, tillbaka in i stenbocken den 26 januari. Det är mycket signifikativt för där i stenbocken slutet ligger ju Pluto som Merkurius kommer att vända vid. Har varit uppe vid Saturnus och sen är på tillbakarörelse för den här reflektionen för vår hjärna. Och månen då om vi fortsätter så går in i stenbocken den 29 januari. Och sen är det ju en fullmåne då, nej förlåt, nymåne i Vattumannen den 1 februari på morgonen där. Ska ta fram kartan för solen i Vattumannen. Och utgå från det. Så kommer jag lite på slutet av Venus direkt också. Det här är ju mitt i den här Venus retrogradperioden nu. Och nu har vi ju Merkurius retrograd också. Och Venus har hunnit ner här redan till 12 grader i stenbocken. Vände vid 26. Kommer att vända här vid 11 tror jag. Den är sakta in väldigt mycket vid sin rörelse på slutet av sin retrogradperiod. Och Venus retrograd är sällsynta. Det sker bara, vad är det? Det sker inte ens varje år. 1,5 år tror jag det är något sånt där. Och det handlar då om kärlek, om relationer. Och nu när vi har haft med Pluto också om vår holografiska verklighet, om ekonomi, om allt möjligt kring detta. Sen har vi då 0 grader i Vattumannen. Där är solen då. Den 20 januari på morgonen 03:39. Och då startar Vattumannens säsong och det är ju den här nya rebellen. Det är en kontakt med det högre medvetandet, jagets utvidgning till eten. Det är ett lufttecken, men jag ser det mer som den här eten som ger oss möjlighet att få kontakt överallt. Det är också att jobba för världens bästa, ofta i bakgrunden. Vad Vattumannen behöver är att få med sig, Vattumannen kan vara en väldigt mental energi, men för att ha med sig oppositionen, lejonet och lejonets hjärta och ljus. Och där finns ju månen när solen då går in i Vattumannen. Mycket lämpligt. Och det om ni studerar astrologi så se alltid till polariteterna, för det är dessa som behöver helas. För varje tecken, för varje händelse. Och vad vi har här är ju den här enorma uppvaknandet med Pluto i slutet på stenbocken till den verklighet vi har, både personligen och kollektivt. Som lyfter upp allt det som inte är så bra på ett vis. Men på ett vis är det det som är bra, för att vi behöver gå igenom de här smärtsamma upplevelserna för att förändra den här hjärnkontrollsystemet. Vi behöver släppa taget om oss själva. För mig personligen är det mycket att hitta mitt eget värde.
och har en klar brist i det att jag ger och ger och har svårt att ta emot. Jag har svårt att slappna av, och det kom i grunden av att jag inte anser mig vara tillräckligt bra som jag är. Jag måste prestera, göra någonting. Det är väldigt jobbigt, ska jag säga. Och då är det liksom att möta smärtan, att möta det svåra och att transformera det genom att erkänna det och inte förskjuta det. Att be om hjälp och att få en för att verkligheten är inte bara mental. Det är framförallt det här lagas vatten, att det är känslorna och det är den vibration vi som energikropp då håller i inom oss. Det är det som avgör vad vi får reflektera tillbaka till oss, inte vad man tänker ut, för vi är mästare på att tänka ut saker och ting, och det här är ju något som jag tror vi alla som är här på jorden just nu får arbeta väldigt mycket med. Och sen är det olika vilka präglingar vi har från barndomen och från andra liv när det gäller hur mycket ja, hur var det när man växte upp? Och vi har ju här nu alla dessa processer som pågår, och jag skulle säga att den här Venusgrad-retrograden har varit otrolig. Verkligen, det kan ju bero på att jag är mer känslig nu. Kan bero på det. Sen är det inte att glömma här att när Pluto är där i slutet på stenbocken, och stenbocken är då den verklighet vi har kring oss, det är fadern, det är det yttre, det arbete och så vidare. Det politiska systemet, lagar och så vidare på ett större plan. Men stenbocken hör ihop med kräftan. Och där har du känslorna, där har du hemmet, det närmaste oss själva, födelsen. Och vad vi är på väg emot är ju att integrera stenbocken och kräftan, att öppna upp här emellan. Att förstå att den vibration vi har personligen inombords är det avgörande för den holografiska verkligheten. Och inte bara förstå det utan arbeta med den, släppa ut, och det går liksom inte att förskjuta känslor. Då ligger de lagrade i oss, då sätter de sig i muskler, då är det, och andra organ och så vidare. Det ger sjukdomar, och de tecken som kommer då med sjukdomar och så liknande, smärtor och sånt, är ju ofta väldigt undangömda känslor. Och nu när norra Norden har gått in där i oxen, så handlar det väldigt mycket om hur den första tiden, närhet, trygghet, när vi var små. Och med södra Norden i skorpionen så lyftes det fram det som inte var så bra. Och då är det ett, ta emot. Andas och be om hjälp och så vidare. Ta hand om dig själv. Gör någonting snällt för dig själv. Speciellt om du är en sån som jag som vill hjälpa och vill liksom göra det utåt. Så jag har tillbringat mycket av min tid nu med just att ge till mig själv också. Vilket jag tror är vägen för mig. Att ta hand om min energi, ta hand om det som jag har i mig. Ja, jag har ju förvarnat er att det är en känslig tid. Och det går liksom att man kan leva i det blå, man kan leva i hjärnornas mentala värld. Ja, det kan man. Men jag kan inte göra det. Jag måste gå den här vägen med både tankar och känslor. Och förhoppningsvis leder det till befrielse. Det vet jag ju någonstans att det gör. Men det är inte alltid så lätt.
acceptera. Och med noderna där då som just har bytt tecken här i skorpionen, så södra noden då, så lyfts det ju fram det som behöver lyftas fram. Och Venus och Pluto var ju verkligen enorm här för att ge den här känslomässiga uppvaknandet. Fantastisk energi. Och nu när Merkurius också blir rättgör, så handlar det om att vila, ta det lugnt, reflektera, slappna av och ta emot. Och sen är det inte frågan om att vi ska undvika mörkret, utan det finns olika sätt att handskas med det här. Men jag rekommenderar att man är ärlig med sig själv. Den enda du egentligen behöver vara 100% ärlig med, det är dig själv. Och södra Norden söker sanningen. Det söker svar på saker och ting genom att lyfta upp det som inte funkar. Det är skorpionen. Det är Mars och Pluto. Och här ligger ju också centaurerna, som är en stjärnfurras. Så handlar mycket om styrka, men också dolda saker i oss. Och mitt emot där norra norden har gått in ligger plejaderna, våra mödrar. Och det här är ju, norra norden kommer ju nu gå genom Oxen där Uranus finns. Det här är ju då en tid där vi färdas personligt och kollektivt mer och mer mot att lyfta upp det som inte funkar och ta hand om det. Och det gäller ju mycket den här mentala världen, den här systemet vi lever i och de sanningar som finns kring allt möjligt i vår värld, både personligt och kollektivt. Och sen norra norden handlar om tryggheten, att ge näring till sig själv. Fick man inte det som barn, då behöver man ge det till sig själv. Omhändertagande, det är moden, det är moder jord. Och detta har ju väldigt mycket med kräftan och jag också, som ju är polariteten till stenbocken, som är där Pluto då verkar i stenbocken förändra. Och vad vi söker är polariteten, kräftan, medkänsla, omtanke, omsorg. Och det allra första är att ge det till sig själv. Och det allra viktigaste. Och sen får ju andra tycka och tänka vad de vill. Men jag måste ge till mig själv det som jag behöver. Och det som jag inte har fått. Och det handlar om att få ihop fadern och modern i dig själv och i mig själv. Få ihop himmel och jord. Det är inte det lättaste. Ja. Jag tror jag har gjort det väldigt tydligt, vad jag har i alla fall, gå igenom. För jag känner att vi alla är i en sån process, mer eller mindre. Att tillåta det här känsliga lilla barnet få omsorg och närhet. Och det har mycket med oxen att göra. Och då får vi, när vi inte får det, då skaffar vi oss olika värderingar. Vi skaffar oss olika sätt att tänka på som räddar livet på oss i början av vårt liv, men som sen hindrar oss att få
närhet, ömhet, kärlek. Vi har ju också Moder Jord gudinna Ceres här vid norra Norden just nu och vid Plejaderna. Det är vad vi är på väg mot också då, den här väldigt viktiga kontakten med Moder Jord, med Moder Jords nätverk, med det jordnära, med vår fysiska verklighet. Och vi är jordens barn. Ja, jag tror jag ska ge mig på Venus direkt också lite snabbt bara. För det sker då den 29 januari på förmiddagen 09:45. Men det är några timmar, minst fem timmar före och minst fem timmar efter står Venus helt still där, typ. Den rör sig alltså nu på tillbaka rörelse här, Venus, ner till, ska se vad det är för grad, 11 grader här. Jag kanske inte har bytt förresten, sorry. Jag höll på att göra ett sånt där misstag. Men jag ser här nu att jag har inte bytt. Vi får göra så då. Vi ska ta fram rätt karta. Nu ska det vara rätt karta här. För Venus när den vänder då 29 januari 09:45. Och det gör den då vid 11 grader i stenbocken. Och i en då väldigt starka aspekter bland annat till Uranus här nere i oxen. Och samtidigt då så är ju Merkurius på väg tillbaka och håller på att stanna upp, för Merkurius vänder den 4 februari. Håller på att stanna upp vid Pluto och har färdats från Saturnus, vår läromästare, styrare av Vattumannen, och tillbaka till Pluto, den här stora transformatören här. Problem med allt möjligt idag när det gäller den här datorgrejen. Vi ska se här. Här är då Merkurius och Pluto. Och här är Venus. Och sen så fortsätter Venus framåt efter att ha gått direkt. Och då är det slut på den här Venus retrogradrörelsen alltså. 29 januari här. Men den är fortfarande kvar i sin så kallad skugga fram till den passerar Pluto här. Och det dröjer då länge innan den gör det, tredje och sista gången. Samtidigt kom en Mars på väg här upp, och Mars har ju någonstans här gått in i stenbocken. Det har jag väl kanske missat också. Ja, den 24 januari så går Mars in i stenbocken. Det är väldigt signifikativt. Och den har ju varit vid galaktiska centrumet där. Och Mars kommer hinna kapp Venus. Och sen kommer de tillsammans som ett par då. Det maskulina och feminina i dig. Kommer tillsammans gå in i vattenvannen. Helt magiskt någon gång i början på Mars där. Som jag återkommer till. Rör sig ovanligt länge då för att Venus får upp farten lite och Mars hinner i kapp och så färdas de. Så detta är vi ju alltså på väg emot. Att förena det maskulina och feminina i oss genom den process som pågår nu. Och sen är vi förstås på väg att hitta vårt eget värde. Och det kommer ju att bli stora förändringar också i det politiska kollektiva. Kring det här med Uranus i oxen och norra Norden i oxen. Kring ekonomi också, kring vår värld överhuvudtaget. Ja, jag tror jag lämnade så denna gången. Det blev lite kortare rapport, men det blev en rapport på mitt sätt. Och ta väl hand om er själva. Notera gärna vad som händer under den här Venus och Merkurius retrogradrörelsen.
Och som sagt, det går jättebra att använda ett extra ex av astrokalenderns för att notera cykler och så vidare, om man tycker det. Eller ge bort den till någon och så vidare. Stort, stort tack att ni är här och att ni lyssnar. Och läs gärna Lisas fina redovisning av de astrologiska skeendena, som tar upp mycket mer än vad jag gjorde i den här väldigt speciella inspelningen. Välkommen till det nya. Välkommen till känslornas integration med det mentala och med att få ihop himmel och jord här på jorden. Tack.